Hero's Bow. Och den kan, nu har vi vår Hero's Bow. Det kommer ju bli väldigt användbart. Så nu kommer vi inte behöva boomerang speciellt mycket. Direkt. Så nu kan vi döda de här fienderna. Och det är ju skönt. För de är jävligt irriterande. Om jag kan träffa dem så. Kan jag träffa så. Så vi ska skjuta på ögat så kommer det så här två plattformar fram. Och sen ska vi använda den här för vi kommer inte kunna nå dem på något annat sätt. Vi ska använda dem för roboten heter det. Ja, jag står alldeles för långt ifrån det. Skit. Så där. Så där har vi ju roboten då. Så let go och så ska vi bara hoppa över. Det här är väldigt enkelt. Det här är ju väldigt simpelt alltså. Vi ska bara hoppa över och allting. Jag vet inte vad de här statyerna heter men... Ja, jag är inte bra på namn egentligen. Jag kan inte speciellt många namn i detta spelet. Jag vet typ ingen namn på de boss förutom första. Så... Det är kul. Det har vi på två, Hammer och fjärde bossen och första och sista slag, Paprik Ganon och Ganon. Nu har jag spoilat det också, fast de flesta har nog faktiskt spelat det spelet, men ja, jag spoilar alldeles mycket. Vi ska hit nu, ja. Förändring ska vi få en nyckel. Och det är massor sådana, eller det är två stycken sådana här inne igen. Så de tar vi och skjuter. Kan. Nu då! Hej! Seriöst, det är jättesvårt att sikta. Så. Så. Och så tror jag vi ska skjuta på det ögat här. Ja, det ska vi. Nej! Vad gör jag? Varför hoppar jag ner för? Det där var... Nej, särskilt inte att fienden har spånat om nu. Tack. Oh shit. Upp då. Alltså... slarvar jag som... Fan. Men kan du hoppa ner, Link? Så ja, nu blir jag nästan arg. Så vi ska använda den här plattformen här. Kom upp! Oh, jag klarar det! Jag tror jag inte skulle klara det här hoppet alls. Men här inne så finns en nyckel. Och den behöver vi ju. Så nu kan vi bara hoppa ner. Sådär, så då är vi klara med detta rummet. Det där rummet har bara något som jag inte vill ha, så det... It doesn't matter. Så vi ska hoppa ner i vattnet och klämmer för stegen, för nu ska vi över till andra sidan. Och det är ju trevligt. Så vi ska göra så här den blir jämna, så vi behöver två statyer. En? Jag kommer inte ihåg nu. För att jämna ut denna. Okej, vi ska inte jämna ut den. Den ska bli tyngre Link. Så ja, vi ska sätta två statyer så att det blir tyngre Link. Bara Link. Så att vi kan bara gå på den utan att rabbla ner. Så då kommer vi över hit bort och då så hittar vi rummet med sista statyn. Och denna tog mig evigheter innan jag listade ut på vad man ska göra. Första gången, jag vet inte varför. Men det man ska göra är att man ska stå här och andra lövet som man kommer över. Det är egentligen ganska obvious vad man ska göra, men jag kunde inte lista ut det. Så här är det sista med horn. Horn. Ja. Så han här ska vi mindgreja med. Eller vi ska kontrollera honom. För han kan komma igenom lasern och det kan inte Link. Som ni kanske förstår. Så han ska ställa sig på knappen så vi kan komma igenom. Så. Så där. Så nu är vi igenom och då kan vi plocka.
Så nu ska vi bara tillbaka. Och nu finns det en sån. Kan du dö? Sådär. Men kan du också dö eller? Du är bara jävligt irriterande. Jag kan inte träffa dig. Oh, skit. Kom igen! Okej, jag klarar det. Nej, varför glättar jag går? Okej, så vi ska... Nu ska vi göra så att den där statyn kommer hit bort. Så vi ska sätta alla fyra statyer på den andra sidan så att den är högst upp. Istället för att den är högst upp, så... Det var det att jag missade! Det är när att jag missar den vanliga statyn också. Det räcker med tre. Jag vet inte. Vi kollar. Japp, det räcker med tre. Så det är ju kul. Så då är vi faktiskt klara med mainrummet nu. I detta templet. Så nu är det bara att vi går uppåt till bossen egentligen. För bossnyckeln är faktiskt i rummet precis bredvid bossen typ. Så det är inte speciellt svårt att hitta den. I detta templet. Sådär! Så nu står alla statyer på rätt plats och de skjuter ut någon stråle mot mitten. Typ. Det där ser faktiskt ut som en kanin. Så nu är det ljuset, precis som att vi har klarat ett tempel, typ. Eller klarat templet. Så att vi flyger ut, typ. Jag tror det är sånt här ljus, men vi klarar templet i alla fall. Japp, det är det. Men nu ska vi inte tänka på det. För nu så ska vi göra detta rummet. Och detta rummet är... jobbigt. Så det man helt enkelt ska göra... Att inte sätta de här statyren så att glas försvinner. Om det går alldeles för långt ut i kanten, då ser de där sakerna av dig. Och de skadar som in i tusan. Eller de är väldigt irriterande. Fastnar på ett visst ställe. Och skjuter de det hela tiden. Lite som... Jag vet inte. Men där så får vi bossnyckeln. Big key. Screen. Oh, och nu har vi så här nya fiender och de här blir fienderna då. Så de gör man så med och sen slår man dem två gånger tillbaka så dör de. Jag är van vid att man står en gång, men det är med masersord man gör det. Så ja, man kan få masersord i detta. Så där, sen öppnas dörren. Och då kan vi gå vidare. Okej, bomber. Jag ser pilar. Det måste vi ha inför bossen. Så där, så nu ska vi ut i rummet precis innan bossen. Eller, det är egentligen inget rum. Vi är utanför hela skiten. Där. Så, två skott och pilarna så dör han. Så vi får ett hjärta. Det kan vara väldigt bra att ha. Och så de här förstör man med sånt här pilar alltså. Den där brukar jag bara skita i. De bröda brukar skita i, fast de här måste du skjuta för de kommer inte förbi annars. Så! Och de här... De där funkar... Jo, det gjorde de. Jag vet inte varför de inte funkar där, men... Eller, de funkar inte först. Jag har Grandma Soup, så den där är onödig. Så nu är det dags för bossen! Så det tycker vi sparar, för jag är alltid nervös inför... Jag brukar alltid spara inför bossar. Då kan jag inte göra det med Smash, men jag brukar göra det i alla andra Zelda-spel. Så då är det dags för bossen, och ja... Han är... pretty easy, precis som alla bossar i detta spelet egentligen. Förutom en. En är rätt svår. Två egentligen. You have done well to find your way to this place. Oh, chosen one. Just det, han säger. Accept the challenge. Så vaknar händerna till liv! Oh shit! This is creepy!
Och det ser lite ut som Bongo Bongo. Och så vaknar huvudet ut också. Lite som Bongo Bongo. Och den här musiken är så jävla bra. Tycker jag. Dock är det inte bättre än en annan musik som kommer sen. Men jag älskar den här musiken. Bara. Så han kommer ju göra sån där attack. Vi ska skjuta ut händerna och sen så öppnar hans ögon. Och då ska vi skjuta dem. Helt enkelt. Och då ramlar den ner. Nej fan. Så ska vi kasta in bomber. Så här ska vi göra 3 gånger så har vi klarat honom. Fast han blir ju svårare till varandra gång. Så. Fan, händerna och han rör sig snabbare. Och så kommer han göra den där attacken som han gjorde på mig förut när han sköt snabbare. Den där. Den där, jag hatar den där attacken. Oh. Den är irriterande. För om man ramlar ner här utanför, då är det liksom laser utanför. Så då tar det skada. Och den kan skjuta ner den, så. Kan du träffa? Alex! Så svårt är det faktiskt inte att träffa. Nu! Så jag gött. Och så skjuter vi in den. Så ja. Så det var 2 av 3. Så nu måste vi klara honom. Och vi har inte tillräckligt mycket pilar kvar. What? Varför dog den inte? Så ja. Fan! Ja, han släpper ut pilar så fort vi har slått ut på dem, så. Så jag brukar bara skita händerna i denna fasen. Men han gör detta. För jag tycker bara händerna slösar din tid. Fan, de skadar inte den jätteofta. De bara är där. Det är egentligen huvudet som är farligt. Det är liksom inte som Bongo Bongo att det svåra är att... Att det svåra är händerna. Men där klarar vi honom! The Five Kenobi opened. Oh, chosen one. Yay! Och vi klarar det! Yippee! Och det kommer ljus neråt. Till... ja, till mitten helt enkelt. Och han sätts på sin vanliga plats. Och han skjuter ut en heart container. Så nu har vi verkligen klarat detta templet. Så nu har vi 6 hjärtan. Yay! Och så åker vi vidare ut i ljuset. För det är så man kommer ut. Så. Där. Så nu så ska vi slå denna bjällran. Jag tänkte faktiskt avsluta avsnittet här, men nope. Vi kör lite till. För nu ska vi öppna vägen till Hyrule Castle som de pratade om när vi gick hit först. Men nu står vi i bjällran. Och allting låser upp från därifrån. Därifrån upp. Och ljuset kommer. Yay! Du har gjort det bra, Link. Du skulle... Nej, det var ingen. Så nu så ska vi åka in i ljuset. Vilket gör så att vi kommer in i Hyrule Castle som har blivit så här secured av gudarna för länge, länge sedan. Från det där monstret Ganon. Som alla vet. Det är ganska klassiskt Zelda egentligen. Och det är ju bara
Och det, vi är under vattnet så det är ganska svårt att andas, men det är inget problem för honom. Och Link har väldigt zoomat in. Jag är ledsen. Så... Och allt det blir svartvitt. What the... What? Och här har vi det. The Twilight Princess. Jag älskar den här. Det där är från Twilight Princess. Även fast detta spel kom före. Så Twilight Princess har faktiskt tagit den då. Det visste jag faktiskt. Jag har inte tänkt på det innan. Jag tycker ju detta spel är bättre men... Så... allting är helt svart. Och Hyrule Castle ligger under vattnet alltså. För att tillägga, jag vet inte att saker ska kunna komma upp. Och här så kommer vi få ett item som man pratar om. Och itemet han menar är Master Sword kommer vi få här. Men vi tar Master Sword i nästa avsnitt av The Legend of Zelda, The Wind Waker HD. Så tack för att ni kollade på detta avsnittet, så syns vi i nästa video. Så hej då och bye.